Yes, då är vi tillbaka i Stockholm, men inte för länge, för att vi ska till Åre. Men först så är det ett litet möte med Spider Crew. Så vi ska dit. Erik sitter ner och väntar i bilen. Det är alltid spännande när man har packat allting på typ 10 minuter. För troligtvis så är inte allt jag vill ha med. Nu är det ingen och Erik här. Hallå? Jag är utanför. Titta på han. Här sitter han. Då åker vi. Ja, jag kom på vad jag hade glömt tidigare än anat. Jag glömde hela hårddisken med alla klipp från Everest Challenge. De ville också ha de klippen. Här är du. All right. Andra försöket. Nu hoppas jag inte vi har glömt någonting. Okej, vi vet att vi ska till Malm-någonting-gatan. Men den här är död. Och Erik är död. Men vilken, Erik säger att han kan ha statskunskaperna nog. Att ja, jag har statskunskaperna. Men statskunskaperna är inte tillräckligt bra för att veta att det är enkelriktat hela tiden. Jag ska dit. Men det är enkelriktat. Jag måste säga att mot alla odds så hittade Erik inte en enda felsväng. Nej. Vi är på Malm. 58, vad var det för nummer? 50. Ja, då ska vi lite till. All right, då kommer vi käka lite lunch och möte med Fanny, Mattias, Kalle och så och Robert också. Ja, samma personer som vi var på Everest Challenge med. Locals. Locals. Good food for you. Ja. Känns som en bra restaurang. Är det redan med eller? Ja. Jag ska ta en pulled beef med ris. Eller bönor och bulgur. Nej, med ris. Det känns godare. Det är ett väldigt trevligt ställe. Eller hur? Visst är det ganska snygg design? Jag hörde inte vad du sa, men jag bara höll med. Det är snygg design. Här. Ja, tja. Hur är det bra? Tja! Hej! Ja, är ni redo för lite lunch? Ja, absolut. Verkligen. Alltid lunch. Sugna. De har gömt sig här bakom oss. Så det är här ni har gömt er. Tja! Det är väldigt så här Instagram-vänlig mat. Verkligen. Den är väldigt fin. Vad har du valt, Kalle? En vegansk... rätt. vegansk chili, lite kål, en tomatsalsa, lite hummus och ris tror jag. Väldigt gott. Vi har en kontakt där vi kan liksom utforma... Boom! Awesome meeting guys! Då avslutar vi en god lunch och ett bra möte. Och nu bär det av mot Åre. Woho! Ja, jag är astaggad på att åka lite skidor. Ja. Du åker nog. Ja, men jag vill ändå väl. Jag tar allt en kram. Alla ska gå hit. Det gäller att slå kramar så fort man kan. Vad är det man säger? 7 sekunder var för ändå fin... Eller att det ska bli en sån här... En riktig. En kemisk reaktion. Ja. Men hur många kramar i 7 sekunder? Nej, men du måste hålla en person i 7 sekunder. Nu säger vi adjö för det fantastiska mötet. Och så bär vi av mot Åre. Gör ska alla? Ja, alla. Jag har gatorn av sig. Hur snart? Ja. När är ni här igen? Vem är det nu? Snart. Och fan, vi klättrar nästa gång ni är här. Då är jag på. Och Mattias också. Eller springer milen. Ja, det kan jag också tänka mig. Nej, skitkul jag. Vi ses här. Ja. Hej då. Var ska du? Var är bilen då? Den är där. Där. Mot Åre! Ingen parkeringsböter. Åh, jävlar! Nej, vad gör du? Vill du repa? Nej. Varför har de byggt upp där? Let's go, kör då. Starta. Nu åker vi. Stop the phone.
Tror du vi kommer bli nöjda med maten? Då går vi vidare. Andra gången vi ställer upp videor. Ja, okej, nu ska vi handla mat här. Ska vi se om jag kan få... Vänta, stanna. Stanna, jag är före dig i kön här, va? Vad gör du? Jag var rädd för. Men blev det, varför skulle du banka upp dörren i saken? Men varför ska de ha så tajt? Men det är väl helt sinnessjukt. Hur... Har du sett här fram då? Vad som har hänt här? Oh. Hey. Maten? Tack. Maten kommer alldeles. Yes. Ja, men då är det väl pappa. Vad har han gjort? Vad har han gjort? Men det syns inte, det är bara en liten lackgrej. Varför kan du ta vattnet? Där nere. Lars! Rena skorella, dubbel cheese och yes. Mellan på fritt. Tack! Det är vi då! Tack, tack! Hej då! Varför öppnar du inte dörren? Och nu... Nu åker vi vidare. Ska nu... Du ska ju vänster! Kör, kör, kör! Akta gubbe! Nu kör vi från olycksplatsen. Ja. Det är 80 här, Oskar. Kör du för fort, va? Nej, de kör 65. Jaha, då kör du lite för långsamt, va? Fan, vad långsamt du är. Kör lite snabbare, tack. Äntligen hemma. Och nu är det lite konstiga nyheter för att minneskortet från gårdagens vlogg, det är som filmades i Skåne innan vi åkte hit. Den vloggen kommer upp imorgon istället. För att minneskortet är i Stockholm. Mm, och Elis, han håller på att hjälpa oss med det just nu. Yes. Så tack Elis. Så vi syns imorgon. Hej då.